Hallå? Hallå, är det någon som har sett mina fyra rosa gem som jag hade i logen? Inte. Det funkar inte du heller, nej. Jonas! Jonas Gardell, mina damer och herrar, sitter här. Hej, Jonas! Hej. Vad gör du nu för tiden? Det har varit så tyst om dig de senaste timmarna. Alltså, jag vet inte, Jonas, det går inte att sitta här och bara sitta still. Alltså, ditt enda liv är nu. Det gäller att passa på, förstår du. Gör något, vet jag. Skriv en bok. Sjung en sång. Det är så jobbigt när man måste pusha folk. Nu ska vi se, här har vi... Nej, men, Mona Sahlin. Oj, vänta, där rök den. Hej, Mona. Du, vad kul att se dig också. Har du trevligt? Ja. Du, ätit gott? Druckit lite? Ja. Bara lite? Ja. Du, Mona, och lyssna nu, Cirkus. Mona är den av alla här inne som har varit på flest gaygalor av alla. Det är stort. Det är fint. Och det vill vi såklart fira. Och vi vill ju inte vara sämre än fotbollsgalan. Så därför har vi beslutat att ge en bil till Jonas Gardell. Han har ju bara varit på hälften så många galor som du. Men han är ju kille. Och du fick ju en blomma här för något år sedan. Så nu är alla nöjda, eller hur? Gött. Grattis. Grattis, Jonas. Ska vi se. Jag tror vi hade två killar här nere. Har ni det bra allihop? Här ska vi se. Det här är kul. Jag ska skicka en bild till Nor bara. Nu ska vi se. Oh, sådär, ja. Varsågod. Den fattar ni inte heller. Nej. Här ska vi se. Här har vi ju två killar som jag tror heter Daniel och Peter. Kan det stämma? Har ni trevligt? Ja, vad härligt. Hur, ni är homogejs? Ja. Hur länge har ni varit tillsammans? 12 år har ni varit tillsammans. Och ni har trevligt. Ja, det är fint. Ni hade trevligt. Ja, därför det, för mig är det väldigt viktigt att ni har trevligt här ikväll. Därför det är nämligen så att ni har ju... QX hade skänkte två biljetter till Gaygalan här som gick till auktionen Mia med vänner mot cancer. Där de samlade in pengar till cancerfonden. Och Daniel och Peter budade på den här auktionen. Hur mycket budade ni? 11 och 9 har de betalat för att få sitta här ikväll. Det är värt en applåd. Har vi några blommor också? Här får ni lite blommor. Och bara sen puss. Hej, Edvard. Vad trevligt. Och här ser jag ju ingen mindre än Petra Marklund. Hej! Det är så här, Petra, jag har läst att du har skaffat ett nytt jobb. Petra ska nämligen vara allsångsledare på Skansen i sommar. Jag lämnade ju det sjunkande skeppet i somras. Och när Lasse Berghagen slutade så fick han ett träd planterat till sin ära. Jag fick inget träd. Men inspirerad av Pussy Riot som jag är så har jag låtit göra en gipsavgjutning av min penis. Som jag kommer placera vid Hazeliusporten. Precis bredvid Lasses hängbjörk. Så är ni på Skansen i sommar så akta er så ni inte snubblar. För där står det som ett litet kaknästorn. Men du, Petra, när du ändå är här. Ska vi inte passa på att öva lite? Vi har ju massor av människor här. Och de vill jättegärna sjunga, tror jag. Och jag har av en händelse en mick. Vilken tur. Så vill vi se lite händer i luften? Händerna mot himlen. Petra Marklund!